Varför kommer du inte med Pokémon Go-videos på din kanal? Det är för att jag spelar inte så mycket längre. Varför gör du inte det? Det är för att jag spelar Fortnite istället. Ja. På mobil spelar jag inte Fortnite. Mm. Nej, jag gör inte det egentligen. Men så här är det. Hör och häpna. Jag har inte så mycket tid längre. Jag har inte så mycket tid längre åt att vara ute och spela mobil. För jag har så mycket andra järn i elden. Så just nu på mobil så spelar jag... Yatzy. Vi ska spela Yatzy idag. Riktig Yatzy då, ja. Vi ska göra en hel vlogg på det. Ja! Ja, det är sant. Men nu gott folk, skit och samma. Gott folk, välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Idag så ska vi öppna Pokémon-appen för första gången på några månader. Det är generation 6 har kommit. Nej. Du är dum. Det är generation 4 som har kommit. 4? Ja. Yeah. Jag tror inte ens att jag har installerat Pokémon på den nya telefonen. Vi sätter oss i bilen igen. Nu händer saker. Det här är första, som sagt, det här är första gången jag startar den här appen på... Spelar du in? Självklart. Smart. Jajamän. Jag gillar det. Jag gillar hur du tänker. Det har varit en resa med Pokémon nu. Måste jag säga. Hör du musiken? Nej. Inte jag heller. Vi ska se här. Double Stardust Reigns. Du vet, det är så mycket nyheter här som jag inte har... Åh nej! De har ändrat detta stället. Nej, nu händer det saker! Nu ploppar de upp. Nej, fast det är bara gamla skitpok... Eller jag menar, det är bara gamla vanliga Pokémon. Är det han Pikachu? Vad är det här? You walked 0 km this week. Det är en ny grej tydligen. Mm-hmm. Det är alltså säsong 4. Jag har inte fångat... Jag tror jag har fångat en Pokémon från säsong 4. Vad misshåg fick jag? Nej, så att jag har startat appen uppenbarligen. Vi kan kolla här. Kolla nu. Ska vi se här. Recent. Klippte jag aldrig igen. Jag har fångat en Pokémon. Jag säger då det. Nu, vänta, vi måste kolla när jag fångar den här. Hur gör man det nu då? Här. Den 17 oktober. Så det är en månad sedan snart då. Mm-hmm. Ja. Inte 4 månader, en månad. Tanken var att vi skulle hitta några generations 4 Pokémon här. Mm. Vi hittar inte det. Vi hittar jag tänkte att vi måste komma hit. Ni som vet mitt Pokémon-liv back in the days vet att det här stället... Det ser ödelagt ut. Jag fick den, by the way. One day streak. Mannen. Jag får inte säga mannen heller, jag får säga bubbis. Ja, de säger det. De säger ju mannen counter. Mannen counter, de har räknat hur många mannen jag säger nu. Jag hittar en syndakvill i alla fall. Här! Nej men kolla! Vad roligt! Vart ligger det? Nej. Det är ändå, jag säger det. På detta stället här så är det så här lite små saker som inte finns inne i stan. Eller ja, som oftast inte finns inne i stan i alla fall. Nu var det ingenting från generation 4 dock, så att det här stället sket sig på det stället. Eller på det sättet. Jag tror vi får åka bort till tippen istället. Mm. Istället. Vi ska även ha hur många... 2000 tummar för till Pokémon Go-avsnitt. Det kommer aldrig hända. Ja, men då, folk, lämnar ni 2000 tummar så kommer det till Pokémon avsnitt. Vi måste bli med i YouTubers nu. Det här går inte längre. Shit. Vet du vad vi borde göra? Berätta. Sticka vidare och fånga lite gärna. Alltså jag tycker Ström ser så vackert på hösten. Nu du. Jag säger det. Tippen is the shit alltså. Jag vet att nu står Brast. Nu du. Oj. Oj. Nu hittar jag inga generation 4 visserligen, men... Gud vad långsamt det är, så. Säger du tippen? Tippen är det shit alltså. De här Pokémon-gångarna börjar mer och mer se ut som små människor. Gott folk, det kommer komma en Pokémon-film, har ni sett den trailern? Ni borde se den trailern, det ser skitrolig ut. Jag klipp in så vi får en Copper Strike. Nej. How about no? Va? Kom igen då! Nej! Han boppa. Nej! Han flydda! Han puffa. Han flyd. Han boppa och puffa. Vet du vad? Det... Oh! Vad är det här för roligt nu då? Kolla nu! Claim reward. Oj, jag fick en Magikarp. Jag fick en Magikarp här, vad händer där? Har du fått en Shiny någon gång? Ja, en. Ja, jag också. Fast jag slängde inte min. Kolla nu, den här är great success på den här.
Garrett. Use 108 berries to help you catch Pokémon. Är du sköjar du eller? Wonder. Ja. Då jag tror de alltid är Wonder. Du fick det eller... bästa av den sämst. Det är en liten... Nej men kolla, jag säger ju det. Vad är det här för ställe förresten? Är det nytt? Vattentornsberget. Oj, har de byggt upp en helt ny ställe bara för Pokémon? Okay. Nu vet du ingenting om Pokémon. Men det är bra skit här i området. Jag ser det, i gräsrona där så gömmer nu, de sig. Nu går vi vidare. Det här... De har lagt in ett stopp här. Mm. Det är nytt. Jag är för långt bort. Shit. Koffing. Wild Koffing appears, mannen. Det är Koffingannan. Han är poisonous. Ja. Koffing alltså. Men det är riktigt... Sluta skämta nu. Det var de vuxna som grävde. Ja. Jag fattar inte den här. Jag har ju den här lilla rackaren också vi ska göra. Catch 10 Ghost type Pokémon. Det har kommit massa såna här saker nu som inte vi har gjort. A spooky message. A ripple in time. Vi borde göra de här. Men inte idag. Det regnar satfläsk nu. Vad är det som händer? Det kommer bli värre sen. Vägen hit var hemsk. Vi kan inte gå in där. Jag tror inte att vi kan komma in här. Nej. Det är nog låst överallt. Den här har aldrig filmat förut. Den här har aldrig filmat förut. Ja. Kolla, vad står det på? Arbetar. De tvättar fönstren. Ja. De jobbar på ett skit. Gör man sånt? Ja. Det går en över och åker till Norge, va? Ja. Det är dyrt. Där, ser du solen? Ja! Dit ska vi. Det är lampa, bror. Nej. Är det bättre så här? Det regnar gott folk. Vad har du för tankar om Gen 4 då? Mm. Du vet. Du pratar. Jag kan inte stå och skrika över halva stan för att... Nej, vet. Jag sa det i första videon jag gjorde typ, att Pokémon-videon för några år sedan, att jag har ju inte kollat på Pokémon när jag var liten. Jag har ju inte, du vet, spelat Pokémon-spel eller någonting sånt innan. Jag började med Pokémon Go när Pokémon Go kom, för det var en beroendeframkallande grej. Man spelar på mobilen. Och då sa jag också att de enda Pokémon jag egentligen hade sett innan, det var typ så här Pikachu och så. Nu är vi inne på Gen 4. Jag kan inte ett enda namn i Gen 4. Nej. Inte ett enda namn. Jag har inte sett en enda Pokémon i Gen 4 i mitt tidigare liv än från just från spelet Pokémon Go. Och med det sagt, det finns bara här, nu har vi åkt runt i Strömstad här en liten stund. Men jag har bara sett en enda ny Pokémon från Gen 4. Gen 4 har släppts, men jag har bara sett en enda ny. Det är ju sjukt tråkigt. Det blir ju lite... Man får inte moralen, va? Det är så här... Det är lite deprimerande på något sätt. Ja, och så vädret på det. Det är höstvädret. Och det är regn. Kameran är inte vattenpålig, va? Gott folk. En ny Pokémon som jag inte har fångat. Mm. Och då är det också, då har jag också bara fångat en Pokémon från Gen 4. Är det dags för deep talk nu? Nej, men vi borde springa bort till Skagerrak där den finns så att vi kan få den. Whip it! Kom igen! Whip it! Det regnar! Åh, det är blött! Jag har varit här på rehab faktiskt. Ja, för din axel. Ja, och ryggen. Ryggen också? Ja. Mest axeln dock. Jag fångar sälen. Det var länge sedan jag sprang i det här spelet. Eller för det här spelet rättare sagt. Oj. Nej, vi måste springa vidare. Vad har du gjort där? Vadå? Vad händer i den här staden? Det är någon som har spelat Minecraft. Vad är det för väg vi tar, man? Det är illa. Jag kommer ramla och i bit.
Du får se. Här är den, jag har den. Fort, ta den. Kom, filma från andra sidan. Då får du med hela Strömstad. Längre bort. Du får med Strömstad-skylten. Han är level 10. Ha? Han är PC 10. CP 10 menar jag. Got him. Vi går tillbaka nu. Kom igen nu. Kolla här. Kom folk. Spela med Pokémon Go. Herregud. Så spela med Pokémon Go. Mm. Vet du vad? De släpper ju de här jämfira Pokémonerna i omgångar så. Mm. Några här och några där. Den är blöt nu. Mm. Det finns en. Också. En Pokémon har vi hittat idag som är ny för jämfira. Det var mindre än vad jag trodde det skulle vara. Mm. Faktiskt. Nu är vi alldeles blöta här också. Det är så vi skulle kunna haft. Vadå? Ett paraply. Det hade funkat också. Men det är inte kul. Det här är ju kallt. Ja, det här är mycket roligare. När det är lite så kyligt och kallt och lite regn. Nej, det här är regn. Det här är mysigt tycker jag. Nej. Vet du vad vi borde göra nu? Åka till kontoret och käka pizza. Det är inte rimligt. Vadå? Det är blött, kameran. Du bara gnäller och gnäller och gnäller och gnäller och gnäller och gnäller. Nu springer vi. Spök-Pokémon ute på ingenstans här. Great throw. Jag fick den. Vädret är orimligt. Ja. Oh, här är den ju. Ta den fort som fan. Nej, kolla. En kricketott. Mannen. Jag sprang 10 meter och blev anfådd här. Ja. Kom, nu går vi. Booyah! Hej folk. Det var roligt att ni kunde kika förbi på en ny Pokémon-video. Glöm inte att lämna en tumme upp. Kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då!